ska vi börja med det sättet som jag själv stötte på Madame X. Jag heter som sagt Mats Hargen och jag har ägnat mig under årens lopp åt ett brott som heter Piperska smällen eller Flyborgska smällen, och det är Sveriges första bilbombsmord. Det här har de flesta stött på i radiosammanhang eller kanske sett på TV. Leif G.W. Persson har berättat det. Men det finns en kvinna i den där historien som är lite bortglömd eller som man inte brukar nämna. Och jag vet inte riktigt varför, men det är henne ni ska få träffa idag. Och ni ser henne på bild här. Hon är ganska ljusskygg, så det är inte så många fotografier som finns på henne. Men den här bilden är från 1933 när hon är 40, ska vi se, hon är född 84, så hon är 49 år gammal där. Vi börjar här med Piperska smällen. Det här var då ett bilbombsmord som inträffade den 12 mars 1926. Och det är två stycken, va? Som du har berättat. Det har jag berättat om. Det är då en man som heter Sixten Flyborg som sitter i baksätet på den här taxin när den sprängs några minuter över tre på morgonen den 12 mars. Och bomben har placerats där av två vänner, kollegor till Sixten, som heter Alexander Kryger och Erik von Arvin. Taxichauffören överlever mirakulöst här. Men Sixten, han dör omedelbart i den här smällen. Och Madame X, som vi ska få lära känna nu, hon är nog 41 år gammal och spelar en nyckelroll faktiskt. För i det här läget, när bilen smäller, så är hon älskarinna åt den mördade Sixten Flyborg. Och hon är hett eftertraktad av Alexander Kryger. Så en av mördarna, han vill både mörda Sixten för att det innebär pengar till den firma de har och de ska lösa sina ekonomiska problem. Men han slår faktiskt också ut en rival om den här kvinnan i samband med det här mordet. Och det som, när man Sixten flyger i luften här, så hittar man en plånbok och där finns det en växel utställd på Erik von Arbin på Kungsholms handplan 4. Så att ganska snart efter mordet så kan man då förhöra de här två som det sen visar sig vara mördarna. Och det första som Alexander Kryger säger till polisen när de säger, men vem var det som sprängde bilen? Jag tror att det var Martin Ingvaldsen. Och det är en direktör som de känner. Och men varför då? För att Sixten hade en affär med hans fru. Och hon heter då Henrietta Ingvaldsen, född Mannerborg. Och den här kvinnan då, hon tar sig in på förhör, och det är då som jag mötte henne för första gången, när de börjar förhöra hennes man och Henrietta. Så det är där vi ska börja. Förlåt, får jag fråga? Nej, det får du inte. Får du ta det sen. Den kan vi släcka. Den där, nej det vet jag fan. Den här. Den här. Ska vi se. Jag kommer på det. Om ni trycker på dem som lyser där. Ibland vet man inte vad det är som lyser faktiskt. Ja, perfekt. Den här. Jag vill bara visa så att man kan gå och titta här. Det är inte så långt ner till Pipersgatan. Men här är den sprängda bilen efter explosionen. Och ser ni fönstret där uppe? Så kan vi gå till nutid, och då är det det fönstret som ni ser här. Här har ni då Piperska muren, själva huset på andra sidan, och Pipersgatan går upp där. Så bilen stod precis här. Men explosionen inträffade uppe i backkrönet där. Så den flög 40 meter ner när den här 5 kilos bomben smällde. Och så här börjar själva fallet då. Natten mellan torsdagen den 11 och fredagen den 12 mars klockan 3.13 förmärktes från nya polishuset och Kungsholmen en till ytterlighet kraftig detonation österut. Det är nog när bilen smäller. Och de här två personerna visar sig då vara mördarna. Erik von Arbin, Alexander Kryger. Han är född 1903. Och det här är lite intressant då, för Erik von Arbin är lite äldre, 1894.
Men Madame X, dettan, eller Henrietta Ingvaldsen, hon är född 1884, så hon är bra mycket äldre än de här killarna. Det kan man ha med sig i den här historien. Och det här är den mördade, Sixten Flyborg. Han är född 1892 och avlider då 1926. Erik von Arbin och Sixten Flyborg har träffat varandra tidigare, och sen har de drivit en teplantage på Ceylon, Sri Lanka, som vi säger idag. Så att här har vi Erik von Arbin och Sixten Flyborg med sin tehandel. Och den här tehandeln fortsätter de att driva i Stockholm, men samtidigt så ägnar de sig åt lite skumraska affärer. De kommer båda två från överklassen, men festar väldigt mycket, gör av med stora summor pengar på nattklubbar och olika ställen. Så att de gör av med pengarna, särskilt Erik von Arbin är väldigt slösaktig. Så att de har gjort av med alla pengarna, hamnat i ekonomisk kripa, och då har han tagit ut en livförsäkring på 100 000. Och då tänker de här, Alexander och Erik, att om han dör så kommer hans livförsäkring utlösas. Då kommer han betala sina skulder till våran tehandel på 30 000. Det kommer lösa våra problem. Det är så att säga det ekonomiska incitamentet till mordet. Det kommer inte lösa sig. De kommer åka in i fängelse för väldigt lång tid. Men det är så de tänker. Men samtidigt så finns den här kvinnohistorien också i bakgrunden. Och då när man börjar förhöra den här köpmannen, John Martin Ingvaldsen, så säger han: under sommaren 1925 hade jag varit på en affärsresa i skärgården under en tid av 4 månader. Och det där stötte jag, alltså, vad gör man under 4 månader i skärgården på affärsresa? Och när man börjar luska vidare i det här, man måste gå ganska djupt i arkiven, så visar det sig att de är ju spritsmugglare. Men det berättar man inte för polisen när man ska bli förhörd i ett mordfall. Och han är dessutom spritsmugglare tillsammans med den tyske man som detta kommer att ha en affär med lite senare. Jag kommer att kalla henne detta här ett tag. Hon heter egentligen Antoinette Henrietta Clementina Mannerborg Ingvaldsen. Men sen så är det här då, den första indikationen på: vid hans hemkomst hade det kommit till hans kännedom att hans hustru under hans bortovaro tillåtit att i makarna Ingvaldsens hem utspelats en del orger, i vilka en kvinna vid namn Billsten spelat huvudrollen. Och det här är då ungefär, mordet sker ju i mars 26, så det här är 7-8 månader innan det inträffar. Och så här ser det sen ut när explosionen har inträffat på Pipersgatan. Den smäller där nere. Alla fönsterrutor här flyger ut ur husen. Det blir en enorm skadegörelse. Det ser ut som efter ett krig har varit där ungefär. Och det som finns här i bakgrunden som är lite nytt under den här tiden också, som detta blir lite av en exponent för, det är någonting som Alexander Kryger lyfter fram. Han var ute efter att göra det perfect crime. Det här är 1926. Vi har kommit in i det. I Amerika så har man Chicago gangstertid. Plötsligt så finns det folk som planerar brott och gör saker. Man försöker liksom komma undan rättvisan. Man försöker vara så smart som möjligt. Och det som händer här är att hon har ett kriminellt förflutet som sträcker sig tillbaka till åtminstone 1913 när hon har åkt fast första gången. Och sen så har hon gjort lite små saker under årens lopp. Ibland har hon åkt fast, ibland inte. Men de här två männen, de kommer ju nu fängslas ända fram till andra världskriget när de kommer ut på lite olika sätt. Men hon fortsätter sin kriminella verksamhet fram till 1941. Och då lovar hon dyrt och heligt att aldrig göra det igen. Och jag har inte hittat efter det att hon har gjort det igen heller. Men nu ska vi följa henne då framåt i tiden, och här har vi första förhöret med henne. Och jag tänker göra det här lite pedagogiskt, så att jag vill visa, jag skriver i den här presentations att vi ska teckna hennes historia med hjälp av Stadsarkivets personhistoriska källor. Och då kan man ju tänka sig att det finns en akt på henne som är 10 000 sidor tjock
Och där finns all information. Men det är inte så. Men det finns 10 000, eller finns minst 1 000 sidor, ska jag säga, om henne. Jag har hittat hennes egen berättelse på minst 20 sidor. Och det finns saker som berättar henne på säkert 200 sidor. Men de ligger utspridda överallt i de fall som hon har varit inblandad i. Så det är ett väldigt omständigt arbete att ta fram det här. Men jag vill ändå visa vad man kan hitta om man börjar söka sig ner efter en person. Och få sånt här rik skörd kan man säga. Och här är ett exempel på hennes, hon beskriver själv sin affär. Hon är ganska outspoken när det gäller sina karaffärer faktiskt. Hon säger, berättar hur det är för polisen. Att hon har haft en affär med Sixten Flyborg. De har träffats på Bellmans ro. De har umgåtts nattetid och på kvällar. Hon har varit på fest där. Men hon beskriver också den andra, Alexander Kryger, hur han uppvaktar henne. Han kommer dit, ringer på, tränger sig in i hennes lägenhet. Han får sova på golvet i köket, han går ut, sitter på trappan och sen kommer han upp och sen så med en blombukett till dettan från Ingrids nya pappa, skriver han till hennes dotter då, som också kommer att följa henne i livet. Det finns ett antal saker som är jättetragiska i den här historien också, så att det är fascinerande, lite roligt, spännande, lite nästan som en deckarfilm, men det är också riktigt tragik faktiskt. Och det här är ett exempel på Alexander Kryger är den som kommer att hamna på sinnessjukhus. Han har tydliga psykiska problem. Han är morfinist, han missbrukar narkotika. Han berättar ganska vidlyftiga historier. Han har gått på Lundsberg men blivit relegerad därifrån, och då har hans mamma skickat honom till en ungdomsvårdsskola i södra Tyskland som hon har fixat via sin vän Hermann Göring. När man läser det Hermann Göring hittar han på det här, för i nästa andetag så berättar han att han har varit i Los Angeles, i Hollywood. Han har slagits med Charlie Chaplin och han har en väldigt mycket historia. Men kan jag faktiskt berätta nu att det finns ett tecken på att hans mamma, Alexander Krygers mamma, verkligen kände Hermann Göring, för de umgicks på 30-talet. Men det vet vi från Säpo-akter där de har skuggat Hermann Göring och träffat Alexander Krygers mamma när han sitter i fängelse. Så det kan faktiskt ha stämt att Alexander Kryger hamnade där i södra Tyskland. Men vi vet inte. Men här är en incident när hon tänker lämna festen, detta, och gå hem till Sixten Flyborg. Och då blir han så arg, Alexander Kryger, så han tar upp en kniv och sen så hugger han den i en korgstol. Och då säger de så här, men så där kan du inte göra, du är ju tokig. Om jag älskar en kvinna undanröjer jag alla hinder, säger han då. Det här är ju, man kan ju skriva en bok rakt av på de här replikerna faktiskt. Så här har vi Alexander Kryger och med den här texten. Och sen så ser ni där att Madame X är under tillblivelse. Hon kallas inte Madame X under det här fallet, men hon kommer att bli det under de närmsta åren framåt. Och nu tänkte jag lite snabbt här försöka faktiskt live-köra hur man söker henne i Rotemansarkivet, för det är faktiskt rätt spännande att se hennes bakgrund. Det hade jag nämligen ingen aning om själv förrän igår när jag tittade. Rotemansarkivet är en jättedatabas över 1,5 miljoner stockholmare. Och som man kan använda, man kan köpa den eller så kan man använda den här ute i våran expedition. Klickar man där och där, så skriver vi, vi kan skriva där har vi henne, och så ska vi backa med henne eller gå fram till hennes första uppgiften när hon kommer till Stockholm. Det är
1895. Hon är född i Tomelilla, eller Tryde församling, och kommer från Helsingborg i våren 1895. Och då kommer hon med sina föräldrar. Ni behöver inte se så tydligt, jag kommer läsa upp vad det står här. Men hennes pappa heter Johannes Andersson Svensson Mannerborg. Mamman heter Sara Kristina Pettersson Mannerborg. Och hennes bror heter Abdon Skarabinus. Och hennes andra bror heter Algot Eisfeldt Tamelin. Det här är ju annorlunda namn om man, när man studsar till. För att här studsar jag till, det här tyckte jag var speciellt. Då, jag har alltid haft hennes namn där. Inte så märkligt med Antonietta, Henrietta, Clementina. Men det är ändå lite, man tänker att de här föräldrarna har tänkt lite annorlunda på något sätt. Men det kan vara så, jag vill inte säga det. Men det kan vara, det här Eisfeldt, det är en cirkussläkt. Men här är det ju ett förnamn. Och det finns mycket resande folk i Tomelilla trakten i slutet på 1800-talet som arbetar på cirkus. Så detta kan vara av resande släkt. Men jag vet inte, jag låter det vara öppet. Men det skulle kunna vara så. Och han blir musiker och han blir obligationsbedragare tillsammans med sin syster. Men det kommer en syster sen som blir danserska också. Så att det är en spännande familj faktiskt att följa framåt. Han, ska vi se vad det står på honom där. Agent. Han är försäljare, handelsagent. Men man kan också märka här att för på alla hans poster så står det förlustig medborgerligt förtroende. Han är också straffad på olika sätt. Och har då, han har ingen rösträtt till exempel. Så det här är en familj med... vi låter det vara öppet. Vi ska följa henne då framåt i tiden istället. Från typiska smällen och framåt. Jag ska nu ta... den mest tragiska biten i den här historien. Och det var när jag skulle göra det här i radio i morgonpasset i P3. Så satt jag och funderade på hur länge de personerna jag skulle nämna, hur länge de levde. Ifall det fanns någon känslighet kring det här. Det finns ingen sekretess kring det här nu i 20-tal, men detta lever till 1957. Hennes man lever till 1940. Men deras son, Sixten Martin Ingvaldsen, jag skulle titta när han, hur länge han levde, och så, då följde jag honom. Just det, det framgår inte här, det framgår i en annan databas. Det här är Rotemansarkivet som slutar 1926. Men Sixten Martin dör hösten 1926. Så att han dör samma år som Sixten Flyborg flyger i luften. Det här är ett så konstigt fall för att de här två mördarna, Alexander och Erik von Arbin, de försöker nämligen mörda Sixten Flyborg innan de spränger honom. Och då går Alexander Kryger hem till Sixten Flyborg. Han öppnar dörren och då slår han honom med en blydagg i huvudet. Som de har gjutit tillsammans faktiskt. Sixten Flyborg faller in i sin lägenhet. Alexander identifierar honom som död. Han går fram och håller en spegel framför hans mun. Han är död och beger sig därifrån. Men Sixten Flyborg vaknar och upptäcker att han har en del av sin huvudsvål på väggen bakom sig. Men han tror att det är någonting som har med hans affär, så han vill inte ringa polisen. Så att han ringer bara ambulans. Han förs till Sabbatsbergs sjukhus. Och då ska... Det här är så helt sinnessjukt. Men mördaren åker dit för att besöka honom. De är ju vänner, så han kommer dit samma dag. Och när han kommer in i sjuksalen
så ligger det en Sixten till i samma sjuksal. Dettans son. Som har skadat sig på skidorna. Så att han ligger i en säng. Och Sixten Flyborg i den andra. Och då ringer Alexander Krieger till henne. Och hon står precis och ska åka ner och besöka sin son på sjukhuset med sin man. Det finns beskrivet precis det där telefonsamtalet. Och då säger Alexander, du kan inte komma hit för Sixten ligger i sängen bredvid. Vad menar du? Ja, Sixten Flyborg ligger i samma rum som din son. Så att hade hon åkt ner till sjukhuset och gått in för att träffa sin son så hade hennes älskare legat i sängen bredvid. Så hon kommer med en ursäkt till sin man, så här, det går inte, morfar får åka ner och träffa Sixten istället och så vidare. Den incidenten, det kan man inte hitta, alltså om man skriver det i en bok så tänker de, han har ju hittat på för mycket här. Men det tragiska är att då Sixten överlever inte det året. Han får hjärnhinneinflammation i oktober och dör samma år. Och där är det ytterligare en sån sak som är lite obehaglig, för det här leder till en skilsmässa mellan John Martin och Dettan. Och då beskriver John Martin precis hennes handelssätt. Hon, när hennes son blir allvarligt sjuk så går hon ut och dansar. Två dagar senare så är han död då efter sonen. Väldigt speciella händelser. Vi har ju då det här Rotemansarkivet som vi har nu tittat på och upptäckt massa hemska saker i och annat. Det slutar i 1926 och sen så fortsätter det med någonting som heter adresskortsregistret som fortsatte fram till 1967. Och här kan man se vad människor har bott, deras adresser. Så att det är liksom tvärt emot egentligen om man tänker på Rotemansarkivet. I Rotemansarkivet så förs alla som bor i samma fastighet, de förs i samma bok. Här vänder man på det att en person och sen är det alla fastigheter som skrivs på de här raderna. Och här kan vi då följa henne från 1926 och framåt på sina adresser som hon har. Och då ser vi plötsligt här, 1934 så är det rannsakning. Och sen så står det intogs 1934 i april och centralfängelset. Där får vi då en indikation på att hon har gjort någon typ av brott. Och när man letar information så är det här jätteviktigt, för att om man inte vet när någon, man kanske anar att någon har gjort ett brott men man vet inte när, då har man ett väldigt arbete framför sig, för då måste man gå igenom jättemycket såna här diarier och register och leta, men så fort man får ett datum, antingen via den där uppgiften eller kanske via en tidningsuppgift, så förkortas ens arbete snabbt och man kommer snabbare fram. Och det är just i de här handlingarna som livshistorierna finns. Det är där som man får berättelserna, hur har det gått till innan det här brottet. Man kan till och med få deras egna förklaringar och så. Det är där det riktigt fina materialet kommer fram. Och det här är baksidan på det kortet och då ser ni igen där 1942, rannsakning, intagning i januari 42, Långholmen till straffängelse. Så hon har dömts då flera gånger för olika brott. Men först så ska vi titta lite på en annan typ av handlingar och det är det här
det blir en skilsmässa, delvis på grund av sonens död slutet på 26. Så tröttnar detta på sin man. Han är periodare och super. Han är precis som hon, delvis spritsmugglare också. Och vi får en skilsmässa. Och där beskriver de också väldigt mycket kring sitt förhållande. Det här är ju en guldgruva om man själv stöter på det här, om man är ute efter information kring. Det är tragiskt, men det är en guldgruva när det gäller information. Och då letar man i sådana här diarium i familjerättsmål. Det här är från 1927. Det underlättar också då om man har ett datum att gå på. Och då får man fram ett målsnummer och sen så kan man få fram alla handlingar och beslut i det här ärendet. Sen leder det fram till sådana här jättetjocka volymer i protokoll i familjerättsmål där allting finns nedtecknat då. Och här är det då... det är det som man måste bestämma är om så att säga, man har haft levt skilt, om man har så att säga, ägnat någonting åt en annan person och så vidare. Och här handlar det om den här tysken då, som i de här handlingarna kallas för August Bormann. Och då, det intressanta med det är att när jag började titta på den här skilsmässan så började jag förstå saker i Piperska smällen. För det visar sig nämligen att han lever under falskt namn i Sverige. Han heter egentligen Robert Schultz, kommer från Hamburg där han har en maskeradbutik. Och han bedriver spritsmuggling tillsammans med John Martin Ingvaldsen i ganska stor skala. Men då när det här skilsmässan dras upp så börjar ju utlänningspolisen intressera sig för honom. Så att de börjar rota i honom och då kommer han in i utlänningsavdelningens utredningar. Och då kommer man då få fram att han heter Robert Schultz och att August Bormann är ett falskt namn. Och då var då jag förstod de här 4 månaderna i skärgården vad de hade varit. Det var då spritsmugglingen tillsammans med den här tysken och flera andra svenskar då som är med i den ligan där. Och det här är... den var ganska suddig, men det kanske inte gör någonting. Det här är hur... handmannen beskriver sin fru och här finns den här tragiska när han berättar om hur hon har agerat under när sonen gick bort. Hennes beteende där, de slänger ju smuts på varandra på olika sätt i det här läget. Men här börjar man få deras egna röster börja komma fram och här strider hon för ordnaden om sin dotter Ingrid. Hon vill inte att pappan ska ta henne ifrån henne så att, och det lyckas hon med så att hon kommer att, inte när hon sitter i fängelse, men hon kommer att ha ett fortsatt liv tillsammans i alla fall, Ingrid och Dettan. Och här dyker det för första gången upp också att mannen anklagar henne för att hon, när hon inte själv är på plats så lämnar hon Ingrid hos en kvinna som har en förtroendepost på bordeller som är någon typ av administratör på den här. Och sen 1932 så gör hon en jättekonkurs och det här är väldigt också väldigt spännande material faktiskt. Hon har nu ägnat sig åt lite olika saker. Hon finns i tidningarna som spritsmugglare. Hon har de här tillnamnen fru X, madame X igen i spritsmuggling hit och dit. Koppleri kommer lite senare. Och sen har hon en klädesaffär där hon säljer pälsar, kvinnokläder, maskeradkläder också i Gamla stan som heter Norma. Och om man gör konkurs så har man liksom, det finns en sån här tjock bunt med alla handlingar. Det finns hela hennes varulager med alla klänningar, alltihop, alla hennes pälsar, allt rubbet finns där. Så att då, om man vill ta reda på någonting om sånt här, då har man liksom ett guldmaterial. Och då finns det så här gigantiska konkursaktsvolymer som man hittar och i hennes fall så tror jag det var akt nummer 245. Nu ska jag se hennes, här är hennes namnteckning under. Det här är också ett exempel på när hon skriver. Hon har lite olika sätt att skriva. Här skriver hon väldigt yvigt och här förklarar hon liksom att det är den här hennes... Hon har ju då haft mannen, de har skilt sig 1927, det upphör 1928.
Hon har under en tid så har hon en affär med Robert Schultz. Och sen lämnar han henne, men sen så blir hon kär i en man som heter Hugo Nygren och de bedriver olika typer av olagliga aktiviteter tillsammans. Plus en annan man också som är med där också, som hon har en affär med samtidigt. Hon måste ha haft dragningskraft, för att nu är hon 49 år gammal och det var ganska gammalt på 20-30-talet. Och det här tycker jag är lite sött. Det här är hennes olika klänningar som hon har sålt i sin butik då. Och man kan även hitta de här fina. Det här är från en tysk firma som säljer. De köper väldigt mycket av sitt, både sin sprit och sina klänningar från Tyskland. Så att när hon gör konkurs så är det väldigt mycket tyska skulder som det är. Och hon har också åkt ner tillsammans med Hugo Nygren till Tyskland för att försöka klara upp sina affärer, men har misslyckats. Och konkursförvaltaren, han sammanfattar alltihopa på det här sättet, att hon har, alltså gäldenären har till sina personliga utgifter använt belopp som inte stått i skäligt förhållande till hennes ställning eller tillgångar. Att delar av varulagret försålts till uppenbart underpris på misskötsel av rörelsen samt på kreditgivning i stor skala till ovederhäftiga personer. Hon är inte något ekonomiskt snille då, eller så försöker hon dölja det på olika sätt. Men det är därför som det har gått åt skogen här med den här hennes affär då. Och är man riktigt, sköter man sig riktigt illa i en konkurs, då går man ner till nästa avdelning. Då är det brottmål i konkurser. Och då blir det ännu tjockare volym när man ska utreda alla brott som hon har genomfört under den här konkursen. Och då hamnar man i den här. Och här också är hennes, hur hon skriver. Och det här är ganska, om man skulle sätta sig in i hela den här texten, jag läste den, men man tappar bort sig efter en stund, för hon bara kastar liksom skulden hit eller dit på olika personer. Och de har kört bil och så kom det en med silverrävar och blårävar och med lådor. Så att hon försöker då kasta, göra det så komplicerat som möjligt så att hon ska slinka ur nätet. Och här har vi hennes underskrift igen då, Henrietta Ingvaldsson, 1933 i november. Det här är en typisk tidningsnotis från den här tiden. Stor spritliga som avslöjats av kriminalpolisen. Tysk köpman häktad för utvisning. Fru X, Henriette Ingvaldsen, åter i farten. Och det här, så här fortsätter det under hela 30-talet. Och sen så slutar det då. Jag har inte hittat någon sån notis efter 1941. När hon slutar då och flyttar till Göteborg sen. Men det här är ett tips igen då när det gäller att leta information om de här människorna. Jag har otrolig nytta av de historiska tidningsarkiven som har blivit väldigt fina under senare år. Och det finns, själv är jag prenumerant på Svenska Dagbladet, och då har man tillgång till allt från nu och sen så tillbaka tills när de grundades på slutet på 1800-talet. Och här kan man söka på enskilda namn och få träffar. Man kan se om folk har tagit studenten, om de har döpts, gift sig, om de är upptagna i kriminalmål, om de har gjort konkurs. Och det som händer då är att man får, delvis så får man en berättelse som redan liksom startar upp. Man vet lite redan från början, men man får också tidpunkter som gör att det blir mycket lättare att leta i arkiven. Så att om jag vet att det här är från november 1927, så slipper jag leta i en vecka efter de här målen, eftersom jag kan gå direkt ner på den tiden. Och dessutom så kan det stå i de här vilken avdelning inom rådhusrätten som har dömt, och då sparar jag en massa tid också. Så det här är lite för proffs kanske, men jag kan säga att de här tidningsarkiven är väldigt, väldigt bra. Och det här tidningar kb.se, det är alltihopa, det är KBs. Det som är problemet med den är att det inte är öppet under 1900-talet. Så att från 1899 och bakåt till mitten på 1700-talet så är det fritt att söka och titta hur mycket som helst. Men för andra så är det av upphovsrättsliga skäl, så får man gå till KB för att använda det. Men om man verkligen vill lösa någonting och vill hitta, så är det här också en guldgruva. Och har man det
Har man möjlighet att gå till KB och leta där så kan man lösa många gåtor faktiskt. Och så här ser det ut när man får en träff hemma då, när man inte får se. Men då kan man ändå få en... Det här är Söderhamns tidning 1935. Madame X är åter i farten i Stockholm. Det är någon artikel som handlar om henne där då. Sen är det en film som heter Madame X som går samtidigt. Så att man får ju liksom sålla ut det man är ute efter. Men de där... Hennes nom de guerre, de dyker upp under den här epoken ganska ofta i tidningarna. Och här har vi då när hon är i ett brottmål, och då är det rådhusrätten 33 när hon åker fast och kommer att hamna i fängelse för första gången. Då tittar man i ett kallas för remissdiarium i brottmål, tittar man först i. Och då är det en tvåstegsraket brukar vi säga. Man måste först titta i remissdiariet för att hitta själva målet, och sen får man reda på i vilken avdelning det är. Sen går man till diariet i den avdelningen och sen hittar man målsnumret. Så det är lite tröskande fram. Men lyckas man med det här så kommer man sen göra en fin skörd med handlingar. Och här ser vi henne, sömmerskan, Antoinette, Henrietta, Clementina, Manne, Borg. Efter skilsmässan med John Martin Ingvaldsen så återtar hon namnet Mannerborg. Här har vi då kommit fram till diarium i brottmål 33 i femte avdelningen. Och här får vi den första, det som står i diariet är häktningsanmälan angående frånskilda hustru Antonetta. Och då står det, rapporten kom där, men det står där, koppleri. Och då går man och tittar i protokollet och då står det så här. Sedan det ryktesvis försports att frånskilda hustrun Mannerborg i en av henne huset nummer 52 vid Vasgatan, en trappa upp, förhyrd och disponerad lägenhet om 5 rum och mot kök och upplåtit rum till sedeslösa kvinnor, vilka till av dem förhyrda rum medtagit män i otuktsyfte. Det här är en bordell faktiskt då, som hon har på Vasagatan 1933. Och för den här så kommer hon sitta i fängelse också. Sen går det vidare, hennes historia, och nu är vi framme 1941. Och nu handlar det om pälshantering i stor skala. Hon har köpt stulna pälsar och sålt i sin affär. Och så ser vi vad vi har här. Och det gör hon tillsammans med en herre som heter Sture Karlsson. Och det här är en lista på allt det som hon har då köpt av en del av alla de stulna saker som hon har köpt och sen sålt vidare. Det här var till och med vargskinn faktiskt. Hon köpte vargskinn där. Sen kommer vi till hennes egen berättelse. När hon själv i det här brottmålet så sätter hon sig ner och skriver själv. Försöker ge en, alltså förmildra lite, försöker förklara vad som har hänt. Till rådhusrätten. Jag vill inte genom denna skrivelse på något sätt försvara mitt handlingssätt. Men jag vill ändå att rätten ska få en liten inblick i mitt föregående liv. Så kanske rätten inte blir så bitter emot mig. Min man och jag hade det gott ekonomiskt ställt. Jag ärvde en del efter min mor. Men någon lycka i mitt äktenskap hade jag inte. Min man var periodalkoholist och genom sitt missbruk av sprit förlorade vi allt vi ägde 1920. Jag stod dock ut med honom till 1928 då vi skildes. Vi hade 2 barn. Jag fick inte ett öres hjälp utan fick själv försörja dem. Jag hade det mycket svårt ekonomiskt. Barnen var i skolåldern och så vidare. Och sen kommer det vid 14 års ålder förlorade jag min son, skriver hon där. Och det här är hennes ord som hon beskriver. Men när man backar och tittar på hur det ser ut i skilsmässan så är det en annan bild som dyker upp. Och jag har naturligtvis ingen färdig bild över henne här.
Men jag kan säga det att det finns, när det gäller henne, så finns det otroligt många vinklar som man skulle kunna teckna en bild av detta, hennes liv på olika sätt via de här handlingarna. Och jag skulle säga att det finns, med hennes egna ord, så är det ungefär 20 sidor där hon skriver själv. Och grejen är att det finns inte för vanligt folk. Det är ju de här brottslingarna som får den här chansen att skriva in sig i historien faktiskt. Det är de vi har. Och det är också någonting lite speciellt faktiskt. Man skulle vilja hoppas att man hittar berättelser från alla sina släktingar. Men på något sätt, om man är forskare, så har man tur om de är brottslingar. För då skapas all den här informationen. Och dessutom, jag har inte tagit upp det så mycket, men när man gör ett brott så får man beskriva hela sin bakgrund. Jag föddes där och där, pappa var det, vi kom hit, jag jobbade där. Man kan få en hel biografi bara rakt av ur ett brottmål på en person. Som kanske löser någon släktgåta, för det är någonting man inte man har förstått i bakgrunden där. Om man tittar i Rotemansarkivet till exempel då, på den här pojken som dör vid 14 års ålder, lille Sixten, och backar tillbaka, så är han son till hennes första man. Inte till John Martin. Men när man läser de här handlingarna så är det John Martin som är pappa. Och han skriver det väldigt tydligt. Så att förmodligen så har det äktenskapet har slutat med att hon har blivit med barn med en annan man som sen blir hennes nya man. Sådär. Så att det finns såna här skuggområden som man inte riktigt vet alltid, men som dyker upp då. Och hon skriver så här i slutet på sin berättelse. Hon får problem med sin måg, det är Ingrids man, de verkar ha rykt ihop hela tiden, så hon har ständiga problem och han anmäler henne också. Ingrid jobbar i hennes, den här butiken i Gamla stan, Norma. Detta hot om anmälan av min måg varje gång det kommit en fnurra på tråden har varit olidligt för mig. Nu är det slut, nu har jag inget mer att vara rädd för. När jag lidit mitt straff som rätten dömer mig till hoppas jag på nytt kunna andas lugnt. Och det lovar jag heligt att jag aldrig mer ska låta mig frestas till en ohederlig handling. Ödmjukas Henriette Manneborg, Stockholm den 1/1/1942. Där har vi henne. Och det här är från Sveriges dödbok när hon flyttade till Göteborg och avlider i juli 1957. Det ska vara, här är också sån här bra information som finns i den här dödboken. Här står det när skilsmässan är. Den äger laga kraft 8 maj 28, den inleds 27. Men det där är bra när man letar efter skilsmässan, för då vet man att man kan snäva in på vad man behöver leta någonstans. Men här har vi också hennes födelse då, 1884 i Tryde. Och tittar man i födelseboken där så hittar man att det är Tommelilla som hon föds i. Så, det var det jag tänkte berätta om Henrietta Ingvaldsen. Och nu finns det lite tid för frågor om man har lust att stanna kvar en liten stund. Jag ska ha en mikrofon.